Jag vill känna din pung i min mun. Höra pulsen slå. Din mun tätt emot min. Hjärtat snabbar på. Jag Ser på dig och du ser på mig. Och du säger jag vill ha dig. Jag vill känna din pung i min mun. När vi två blir en. 4 sniglar i min mun. När vi går på disco och försöker hänga Jag kan på. inte Ni vill ha era klitorisar mot varandra. Mums, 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 mums. Mumsi, mumsi, mums. Nej, vad ska vi göra nu då? Tja-tja. Tja-tja, Tuttar av Sweden säger tja-tja. Tuttar av Sweden. Jag dör. Alltså med dina pattar är helt sjukt. Hennes pattar är rätt sjuka. Så är hans balle. Ja men titta min balle, ja tack gärna. Alltså jag dör. Vi vill bara skicka en liten hälsning. Alltså jag blöt i stjärten men man kissar på ringen. Alltså folk undrar hur vi fixar våra hår. Folk undrar hur jag tvättar mina tuttar. Jag brukar ta dem på ett servett. Alltså grejen är att jag har ingen aning om var den här båtservetten kommer ifrån. Men jag tror att den kommer från vitaffären eftersom att den är liksom vit. Den är ju vit, alltså ja. Och folk undrar hur jag fixar mitt hår, så jag har ingen aning om. Man ska ju torka sig för det står tork. Men det är så här att jag har en bögkompis och han fixar mitt hår. Men det är så här att jag har ingen aning om vad han heter. För jag har aldrig frågat han. Så det måste ju vara någonting med Hår of Sweden. Tja-tja, Army of Sweden is in the toilet bitches! Albin Jameson. Har du inte hört låten om mig? Albin Jameson. Det var trevligt att ses. Ha det bra. Hej då. Puss och kram.